Hallå där, Johan Falk heter jag. Jag är mattelärare på Rudbeck i Sollentuna och vi håller på att titta på diffekvationer och vi ska börja se hur vi kan lösa diffekvationer, det vill säga hitta de funktionerna som uppfyller de villkor som beskrivs av en ekvation. Vi ska titta på två snälla fall av diffekvationer. Det första ser ut så här. Här står det y'x är lika med f av x. Det vill säga vi har derivatan för en funktion och vi vet hur den ser ut. Jag gillar det här teckensnittet, det var snirkligt och fint och det fanns i den här presentationen. Men det kan vara lite svårt att läsa så jag skrev det här är snyggt och prydligt här under också. Om du skulle tycka att det snirkliga är jobbigt. All right. Och varför är det här en snäll diffekvation? Jo, för att vi letar efter en primitiv funktion. Och det blir inte knepigare än så. Om y' av x är lika med f av x så är ju y, den funktionen vi letar efter, den primitiva funktionen till f av x. Och kan vi bara hitta en primitiv funktion till den här funktionen vi har i högerledet så är vi hemma. Då har vi hittat y av x. Om vi inte kan hitta det, ja, då är någonting lite galet för då har du fått uppgifter som ligger utanför den här kursens ramar. I verkligheten kan man ju som sagt hitta det ganska ofta, råka på sådana funktioner och då får man sätta en, eller antingen så letar man i böcker och ser om det går att hitta en exakt algebraisk lösning eller så sätter man en dator på det. Att göra en numerisk lösning. Kanske heter det förresten en analytisk lösning istället för algebraisk. Men det vet jag inte riktigt säkert. Så att vi går vidare. Och tar ett exempel på det här. Då får vi en snäll uppgift som inte är så här tolka text och grejer. Utan bara så här. Hitta en funktion som uppfyller y' av x lika med 6x. Och går igenom punkten 1,10. Förlåt. Då har vi alltså en första ordningens diffekvation och vi har ett randvillkor. Sweet, tänker vi. Då går den här att lösa, förmodligen. Så då sätter vi igång. Börja med att hitta en primitiv funktion till 6x. Visst var det 6x vi hade här? Om det var det, det är tur det. Bra. Och det vet vi hur vi kan hitta. Vi integrerar den här, då får vi 3x kvadrat plus c. Och det är vår allmänna lösning till det här. Fullständiga lösningen. Det här är vår fullständiga lösning till den här diffekvationen. Då ska vi bestämma den här konstanten till slut. Eller i nästa steg. Och då tar vi och använder vårt randvillkor. Som säger att det ska gå genom punkten 1, 10. Den här funktionen. Det vill säga att y av 1 är lika med 10. Ja, då kan vi bara sätta in x lika med 1. Här får vi 3 gånger 1 i kvadrat plus c ska vara lika med 10. Då är c lika med 7. Och till slut får vi att y av x är lika med 3x kvadrat plus 7. För då vet vi den här konstanten också. Och det var det. Det är inte knepigare än så. Och det blir man ju lite glad av. Det här då. Ybis av x lika med f av x. Ja, den är inte så mycket svårare faktiskt. Det är samma sak som vi hade nyss. Fast vi gör det två gånger. Om vi kan ta en primitiv funktion till f av x. Då har vi hittat y' av x. Right? För om vi deriverar y' av x så får vi ybis. Deriverar vi primitiva funktioner här så får vi f av x. Right? Kan vi göra det? Ja, kanske vi kan hitta en primitiv funktion till den här. Ja, då finns det ingen riktigt bra beteckning för det just nu så jag skriver liksom att vi hittar en primitiv funktion igen. Kan vi göra det? Då har vi hittat y av x. Ja, vi testar det här med ett exempel också. Hitta en funktion som uppfyller ybis av x lika med 5 sinus 2x har y av 0 lika med 0 och derivatan y' 0 lika med 2. 2, var det jag gjorde sen här uppgiften? Det kan vi ju kolla. Jag tror jag satte derivatan till 10, men det kan vi märka strax. Principen är densamma i alla fall. Okej, okay. Vi har andra ordningen. Innan vi sätter igång kan vi kolla, är det här rimligt att försöka lösa det här? Vi har en andra ordningens diffekvation, för vi har ybis här någonstans. Och vi har två randvillkor. Ett som gäller en punkt här, ett som gäller en derivata. Två stycken saker som, två villkor som vi kan latcha med senare. Och det verkar bra. Andra ordningens diffekvation, två randvillkor, alldeles inordning. Och det här, eftersom vi har en nolla här så kan vi nog kalla det här för begynnelsevillkor om vi skulle vilja det. Randvillkor fungerar alldeles utmärkt att säga i alla lägen. Okej, okay, då kör vi. Nu larmar man på skolan. Y'x är en primitiv funktion till den här. 5x
eller 5 synkvadrat 2x. Då integrerar vi den här, vi tar primitiv funktion till den. Då får vi minus cosinus, får dela med 2, det är den här inre derivaten vi delar med. Och sen plus c ska vi inte glömma när vi tar den primitiva funktionen. Ja, då har vi y prim x. Y av x, då tar vi, gör en primitiv funktion till det här då. Ja, då får vi dela med 2 här igen. Cosinus har primitiv funktion sinus och det här minustecknet hänger med. Så minus 5 fjärdedelar sinus 2x plus cx, vi integrerar den här eller tar primitiv funktion till det. Och så slänger vi på d också. Det blir en konstant här som vi inte vet vad den är. Så vår fullständiga lösning blir det här. Minus 5 fjärdedelar minus 1,25. Steg 2 blir att använda de här randvillkoren som vi har för att bestämma konstanterna. Från vår fullständiga lösning så kan vi nu bestämma konstanterna. Y av 0 ska vara 0. Och nu är jag lite stressad så att jag hoppar vidare lite grann. Vi sätter in x lika med 0. Och kollar vad som händer. Ja, då trillar det ut att d här måste vara 0. Okej, schysst. Kan vi stryka den i vår funktion. Sen står det att y' av 0 ska vara 10. Och innan hade jag sagt 2. Men du får väl göra lite grann som du vill här då. Då kollar vi y'. Ja, det var det här uttrycket. Det skulle vara lika med 10. Och då får vi ut vad c är i slutändan. Och då har vi bestämt vår funktion här. När du har kommit så långt. Så se för fanken till att testa din lösning. För att integrera kan vara svårt. Men att derivera saker det är lätt. Så gör det och kontrollera din lösning. Och det var det. Hoppas det känns meningsfullt. Vi ses en annan dag.